Tjo allihopa och varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Ja, jag vill passa på att säga grattis nyss ta studenten idag, för en avstånd idag också. Jag har varit en fantastiskt trevlig dag. Njut kanske extra. Så nice. Och ta väl hand om er, ni som tar studenten idag. Så får ni ha en trevlig, så syns vi i nästa video. Ciao, ciao.